hoppas allt är super duper bra med er. För det är med mig i alla fall just idag kan man säga. För igår var det inte jättebra för att jag hade jätteont i magen. Men jag la upp en video ändå, så har ni inte sett gårdagens video så gör det. För det här är sista videon, alltså det är söndag idag och det är sista videon på min helgserie. Och temat på denna helg är ju som sagt skoltema. Har ni inte sett tidigare videos, gå och kolla dem. Och alltså skola kan man ju prata om hur mycket som helst om. Och alltså jag vet inte vad jag ska säga för att ni ska förstå hur många ämnen det finns inom skola. Och ni kommenterar ju så många bra tips och jag vill ju verkligen göra alla. Men det blir ju liksom bara ett få antal som jag kan ta under helgen i och med att det är tre videos som laddas upp. Och jag vet inte vad mer jag ska säga. Idag kör vi lite lifehacks för skolan och lite tips och tricks som alltid är bra att veta. Så kom ihåg, prenumerera på min kanal ifall ni är nya här. Följ med på både Instagram och Snapchat. Så kör vi igång med videon. Vid stressiga morgnar är det lätt att man kanske prioriterar att välja en fin outfit eller kanske sminka sig på morgonen istället för att lägga tiden på att äta en ordentlig frukost. Det är något jag själv brukade göra förut, men nu har jag dragit ner på en av momenten som är att välja outfit. Jag gör så enkelt att jag gör en akut outfit under några dagar tidigare. Då jag lägger ihop lite basic kläder, en vanlig tisha och ett par jeans. Sen rullar jag ihop dem och knyter ett snöre runt dem så att de ska hållas ihop och lägger in den i min garderob. För när jag väl vaknar på stress i morgon och kanske har försovit mig och hinner inte med någonting, då är det bara att ta den här akut outfiten som redan är kombinerad och jättesnygg och ta på sig den, så kan man springa till bussen eller springa till skolan efter. Supersmart! Att ha permar och sånt i sin skolväska är både tungt och klumpigt och det är ju någonting man ofta väljer bort. Men någonting man får vänja sig med då är knuggliga papper, till exempel hemläxor som man lägger ner i sin väska. Det här var då ett tidigare problem jag hade förrän en lärare lärde mig det här. Det enda du behöver är en tom toapappersrulle som du klipper ett rakt snitt igenom och en gummisnodd. Sätt ihop de två och ha det alltid i din väska. För när du väl får en läxa som du ska ta hem, rulla då ihop pappret och trä toapappersrullen över, sätt då sedan snodden över så det håller sig på plats och lägg ner den i väskan. Hurray! Inga mer knuggliga läxpapper! Någonting jag försöker göra så ofta som jag kan är att vara trevlig till alla jag möter. Ibland är det inte super lätt, men någon som man måste inkludera i att vara snäll till är sin lärare. Det är lätt att man glömmer bort det. Men kanske efter lektionen, tacka för idag, eller kanske på morgonen, säg god morgon till läraren. Då kanske läraren har lättare att komma ihåg just ditt namn och då kanske man slipper det här stela, pinsamma att den inte vet ditt namn. När vi ändå är inne på ämnet just lärare, så försök att bygga en relation med din lärare. Och då menar jag inte en kärleksrelation, utan en vänskapsrelation. Kanske ta reda på vad din lärare har för intressen, kanske matlagning, kanske en sport, golfar kanske. Försök då att nästa gång du träffar läraren ställa en fråga om det, till exempel hur många poäng har du i golf eller vad är din favoritmat? För att läraren och du bygger en relation och är läraren ungefär som din vän, så kanske det kan hjälpa dig lite i betygssättningen sen. Ett problem jag ofta stöter på både när jag är hemma och i skolan är när jag ska lyckas ta ett papper ifrån ett häfte som sitter fast med såna här stift. Och de är ju jättesvåra att få bort. Och då finns det ett superlätt knep som är att använda dig utav kanske en stiftpenna eller en bläckpenna. Ta då bort bläcket eller stiften så du har själva pennskalet kvar. Och då gör du så här för att enkelt få bort stiften ifrån pappret. Hurray! Skriva anteckningar kan vara väldigt svårt och kännas som att allting bara flyter ihop då det är i samma färg och står på samma rader och bara allmänt jättejobbigt. Testa då att skriva dina anteckningar i olika färger. För när du väl sitter på lektionen och antecknar, varje gång läraren byter ämne eller kategori så byter du även färg på pennan. Ditt block kommer se mycket färggladare ut och mycket roligare och dessutom kommer du lära dig mycket mer utav det. Någonting jag tror att vi alla har varit med om är när vi vaknar på morgonen och kommer på att shit, vi har glömt sätta på laddaren på mobilen. Så mobilen har typ inga procent. Då finns det ett superbra tips som är att sätta på flygplansläge på din mobil när du laddar mobilen. För då är inte mobilen på ett aktivt läge och drar mindre ström och då laddar fortare. Värt att testa i alla fall.
ett litet knep jag brukar göra, som är kanske en liten hemlighet, eller det kanske är flera som gör det här. För i början på en lektion så brukar ju läraren kasta ut lite frågor så här. Och de frågorna brukar ju vara lättare än frågorna som kommer efter. Så försök att svara på de lätta frågorna i början på lektionen, alltså räcka upp handen och svara. För att då har ju du redan svarat, och då kommer ju inte din lärare välja dig, för du har ju redan svarat, utan då kommer ju någon annan få den svåra frågan. Smart va? Något jag tror har en ganska stor påverkan på skolan är din inställning till skolan. Om du är allmänt omotiverad eller tycker skolan är den allmänt tråkigaste platsen som finns, vilket jag tyckte förut. Istället för att tänka så, försök ta fram de positiva sakerna med skolan. Det kan vara lite svårt, men försök. Som till exempel om du har din hatlektion eller tråkigaste lektionen på veckan, eller din hatlärare. Tänk positivt, du kommer bara ha din hatlärare i 1,5 timme eller din tråkigaste lektion i 2 timmar, jag vet inte. Men försök tänka lite positivt. Och har ni följt mig ett tag här på kanalen, så kanske ni har reagerat på att jag säger glatt och blandat istället för gott och blandat, alltså godissorten, den här godispåsen som finns. Och det är för att försök göra din omgivning lite roligare. Och då till exempel har jag tagit, jag brukar ofta äta gott och blandat, fast nu säger jag glatt och blandat, för då är det liksom glad godispåse. Förstår ni vad jag menar? Från och med nu tycker jag att vi alla ska säga glatt och blandat istället för gott och blandat. Har ni några andra tips på vad man kan göra glada saker runt om sig i omgivningen? Kommentera det nedanför. Alltså, förlåt nu, men bristen på att vara tjatig, anteckningar. Anteckningar tycker jag verkligen alla borde lära sig att ta, för det är en sjukt bra grej att göra under lektioner. Och ett bra tips då är att när du börjar på ett nytt anteckningsblock är då att hoppa över de 2 första sidorna i blocket och därefter börja skriva. För sen när du väl har börjat anteckna så kan du använda de 2 första sidorna till att skriva innehållsförteckningar på. Jag vet inte om man behöver det på unga åldrars nivå, men på gymnasienivå är det här faktiskt ganska, ganska smart. Så då kan man ju skriva upp i innehållsförteckningen vilka sidor man har skrivit vad. Supersmart! Nu kanske ni blir lite upprörda på mig eller irriterade på mig, men det finns faktiskt fakta till att jag säger så här. Sömn vet ni säkert allihopa är super super viktigt, men det är ju fortfarande en bristvara. Och ett bra tips då till att försöka somna snabbare på kvällen är att inte hålla på med sin iPad, dator eller mobil nära inpå att man går och lägger sig. Och då menar jag också inte hålla på med mobilen i sängen, kanske läsa en bok istället. Jag brukar inte göra det och jag vet att det är superdåligt. Men när du kollar på skärmen när du ligger i sängen så aktiveras din hjärna och gör dig piggare, vilket gör det mycket mycket svårare att somna. Så försök hålla dig undan ifrån din mobil och dessutom skaffa dig ett ordentligt alarm. Alltså inte ett alarm på din mobil utan en sån här väckarklocka istället. För att då har du inte ursäkt att jag ska bara ställa alarm. En av de viktigaste sakerna som man absolut inte får glömma är att våga fråga din lärare ifall du inte förstår. Jag kan garantera dig om att om du inte förstår det läraren står och pratar om, så lovar jag dig att det finns flera i din klass som inte heller förstår vad din lärare står och babblar om. Så våga räcka upp handen och fråga. Det är inte pinsamt att fråga ifall du inte förstår. Det är absolut inte pinsamt, det är bara bra. Sist men inte minst, det här tipset kan jag lova er har typ räddat mitt liv. Jag är inte den personen som riktigt gillar att sitta och skriva långa texter, uppsatser och sånt på datorn. Om du då har en Mac som mig kan du klicka ner knappen FN 2 gånger. Och då startar talfunktionen på din dator. Och du kan då helt enkelt prata med din dator och den skriver då upp det du säger. Det här är super super smart och det har hjälpt mig otroligt mycket. Har du inte en Mac så kan jag lova dig att om du googlar på typ talsyntes PC eller något sånt där, så lovar jag dig att du får upp det. Och det var alla tips och lifehacks jag hade tänkt att dela med mig utav till er idag inom skolämnet. Jag hoppas att ni gillar det i alla fall. Glöm inte prenumerera på min kanal ifall ni är nya här. Dessutom följ mig på Instagram och Snapchat för att se vad jag håller på med utanför YouTube och typ på fritiden och så vidare. Glöm inte, var dig själv, älska dig själv. Love you, bye!